Hej och välkommen till Filmfoskets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Frighteners. Och den handlar i korthet om en man som efter en olycka, en bilolycka, han kan se typ vilsna själar. Och vad skulle man mer kunna säga i korthet? Det är väl att han letar efter en bot till problemet varför vissa dör av hjärtattacker. Alltså han har ju, efter en olycka så kan han ju se själar. Och han använder ju den förmågan liksom. Då för att kan ju kommunicera med de här själarna då. Så har han ju typ 3 kompanjoner som är spöken då. Som ser till så att det blir liksom så här övernaturliga event. Och så lämnar de alltid hans visitkort. Så de ringer honom. Så kommer han dit och låtsas liksom och jagar bort spökena. Fast det är bara hans spökvänner som har gjort det. Så då lurar han folk så där. Men och så visar det sig att det finns liksom ett spöke som tar ihjäl folk. Och de här det krockar med hans liksom arbete. Hans unika förmåga blir plötsligt mycket mer användbar. Oh ja. När är filmen ifrån? 1996. Vad var det som hade gjort den här? Det var Peter Jackson. Just det, Peter Jackson hade gjort den här, ja. Ja. Ja, men jag tycker att det var ju liksom sköna liksom 90-tals datoreffekter i filmen. De var fantastiska. Allt ifrån liksom att ögonen börjar liksom rulla och Ja, det är lite Looney Tunes logik på spökena. Hur de kan byta form och flyga och hålla på. Lite Kasper, det snälla spöket. Och så just jag märker en stor skillnad på när det är dataanimering och de gånger då det är liksom mera smink med hur spökena ser ut. Och det var ju som blandat liksom. Att de hade smink på sig och så har de bara en effekt som att de ska vara genomskinliga. Ja. Som är digitalt då. Och så har man det här med Hanging Judge som är som hela underkäken är lös och underkroppen är bara en ryggrad liksom. Det är väldigt skickliga effekter. Det var väldigt snyggt tycker jag. Men jag har ju också den här tecknade känslan som du nämner. Ja. Just den här typen av animation och sånt och effekter. det känns ju som att det är väldigt komiskt, kanske inte har åldrats så väl, men det är ändå kul att se. Men alltså komedi var väl en stor tanke när de gjorde den här filmen liksom, den ska vara. Det är slapstick-humor är det ju. Ja, det är. För det sker ju hela tiden slapstick i den här filmen. Och det är på ett roligt sätt liksom, hur spökarna mosas och de blir skjutna liksom, och så kommer de tillbaka till sin vanliga form igen. Och det är väldigt komiskt sådär. Ja. Ja, det är ju en balans i filmen mellan humor och liksom mordthriller. Och att kunna liksom filmmusiken bidrar ju mycket till den balansen. Och då är det med Danny Elfman som står för den. Jag tyckte det lät bekant, musiken. Ja, han har ju en väldigt speciell stil som är väldigt teatralisk. En duktig kompositör.
vad kan vi säga om skådespelarnas insatser? En som sticker ut tycker jag, det är ju han som är han som har liksom lite konstig frisyr, som är typ någon typ av inspektör, och som typ, Ja, FBI-agenten. han som typ börjar att spyr när kvinnor börjar skrika på honom liksom. Ja, Han är verkligen traumatiserad efter att ha varit på alla den här konstiga... Milton Dammers som spelas av Jeffrey Combs. Som också, Ja, han gör ett bra jobb alltså. Mm. Han spelar liksom som... Ja, det är någonting som jag tänkte på också. Att han är ju bevisligen vrickad på både det ena och det andra sättet. Av alla sina infiltreringsjobb i sekter. Och det är någonting de säljer väldigt effektivt med kameraarbetet. Nu de liksom zoomar in på hans ansikte och vinklar kameran liksom lite snett. Michael J. Fox gör också ett bra jobb som huvudrollen tycker jag. Det är alltid lika kul att se honom på skärmen tycker jag. Han är fruktansvärt bra skådis. Oh, ja. Det är jag beredd att hålla med. Han är duktig på att spela lite småklantig. Mm. Och det är stökig typ allmänt liksom person liksom. Sen så tycker jag ju om en av spökena, han som hade gevär. Mm. Han som typ käken höll på liksom att vara lös hela tiden liksom. Ja, cowboyen där liksom. Ja. Judge. Ja, Judge, Ja. gamla domare liksom från Typ, Western. Ja, Han har ju funnits ett tag ser man. Man kunde ju märka det på spökenas liksom utstyrsel, vilket årtal de kommer från typ. Det var en lite cool detalj tycker jag faktiskt. För det fanns ändå ganska många spöken man fick se. Många som man kanske inte ens hann med att se riktigt, för det var så mycket på skärmen ibland när de var på kyrkogården till exempel. Det fanns ju hur många som helst och alla hade liksom olika utstyrsel och så. Ja. ja, det är ett väldigt detaljarbete. Jag skulle säga det också att den här Judge, han spelas av John Aston som också spelade Gomez i Addams Family, den gamla svartvita tv-serien. Intressant. Ja, Det var ett litet coolt Easter egg måste jag säga. det var ju kul att de tryckte in liksom instruktören från Full Metal Jacket in i visst. filmen. Ja visst. Han stod där och gormade på kyrkogården. Se till så att de sköter sig liksom, som inte går att lämna kyrkogården. Så det kan väl inte om Michael A. Fox karaktär då, för att han har förmodligen gått dit och försöker anlita spöken och hjälpa honom och lura folk på pengar. Ja. Ja visst, det är liksom ovärdigt. Ja, så de tycker inte om varandra liksom. Så det är lite komiskt. Det blir lite grann som en hatrelation liksom med det som de har. Alltså Patricia tycker jag också, hon som spelar Patricia gjorde ett väldigt bra jobb också. Hon spelar som ett offer, men hon var ju egentligen hon var ju liksom en medbrottsling med huvudskurken. Men hon var väldigt duktig på liksom att spela som att hon var offret, att hon var förtryckt av sin mor, men det var hennes mor som försökte skydda alla andra liksom. Och hon var också en mor som ville inte släppa alltså, att hennes dotter skulle hamna i fängelset. Jo, precis. Så liksom, det var som det var en konstig relation. En twisted relation skulle jag säga. Men hon gjorde ett fruktansvärt bra jobb. Ja, båda skurkarna var ju väldigt effektiva, för de skulle liksom skildra riktigt galna typer. Och det är väl han som spelar den där skurken, han spelar väl Biff i Back to the Future. Jake Busey. Och Patricia är Dee Wallace. Han gjorde också ett bra jobb faktiskt. Busey.
Någon mer, någon annan som ni känner stack ut? Inte vad jag kan komma på, annars kan man ju... Ja, det är väldigt liksom färgstark och mångsidig samling skådespelare. Så att det är ju väldigt skickliga allihop, tycker jag. Ja. Alltså det ska väl vara de här 2 huvudspökena som hjälper Michael Fox då. Mm. De är som komisk duo som följer med liksom hela tiden och Mm. de räddar ju livet på han flera gånger också. Så liksom, de får det låta som att de inte tyckte om varandra för att dålig arbetsmiljö, skulle man säga. Mm. Så de var tvungna att göra allt tungt jobb typ. Mm. Men Så de var komiska. Jag tyckte de gjorde ett bra jobb. Bra banter mellan dem och Michael J. Fox, tycker jag. Och så kom de alltid med one-liners och grejer. Och lite komiskt. Jo. Men om man går in på, vad heter det, filmkonst. Det jag tyckte var snyggt, det var ju typ när allt från när de zoomade in på ansiktet liksom vid ögonen och vid tänderna liksom. Tänk med Dammers. Förhörde Michael J. Fox, ja. Ja. Mm. Jo, det var faktiskt ganska snyggt. Hur de skiftar mellan just det här med ögonen och ansiktet och munnen liksom. Ja. Och en annan som jag kan komma på när de liksom skulle berätta om saker som hade hänt. När de liksom övergår till att köra det helt i svartvitt. Ja, visst, de är tillbakablickarna. Och som vi har tagit upp tidigare, liksom alla 3D-effekter. När det kommer till spöken och antingen att de skadas på något vis. Det är ju också rätt snyggt. Mm. Jo, jag håller med. Det var faktiskt riktigt snyggt. Och så var det snyggt de här scenerna när det går från att de är liksom ett gammalt ställe, så ser man liksom hur det var då. Det var väldigt bra liksom hur de skiftade från liksom nutid till dåtid. Som där de är i slutet där på gamla sjukhuset där. Ja, visst. Och Michael liksom... Man får ju en massa syner liksom. Precis syner liksom. Och Och då är det liksom massakern för 30 år sedan. det bara flyt in från det här trasiga stället till att det var helt färskt när det var folk som var där. Det var väldigt snyggt, måste jag säga. En annan grej som jag tyckte var lite kul effekt när man såg alla de här flygande bebisarna liksom. Ja. Det är många scener i filmen. Jag tror inte att jag lyckades snappa upp allting. Och scenen i slutet där när de 2 skurkarna blir slukade av den här stora ormen eller masken som skulle dra ner dem till helvetet. Ja. Påminner liksom om någonting från Beetlejuice, fast om det skulle ha varit datanimerat istället för stop motion. Mm. Men känslan var densamma. Jo. För den hade ju också typ såhär typ maskar eller någonting som var utanför dörren där. Ja, visst, de där... Fast då var det ju stop motion och det var... Ja. Stop motion gör det läskigare på något sätt. Alltså det ska ju vara lite komiskt, men den gör det läskigt på grund av rörelserna. Men ändå känslan var liknande. Det är det jag försöker säga. Mm. Och jag gillar det på något sätt. Fast den liksom dataanimationen är väl lite... Det var väl bra för den tiden, skulle jag säga. Mm. Men den håller ju inte fast, om man säger så. Det blir ju liksom, det är kul att se, men man märker ju att den har ju inte åldrats väl när man liksom tar till precis. dagens teknik. Det blir lite mer komiskt. Är det något mer som ni kan komma på liksom när det kommer till filmkonsten? Alltså det är ju den här effekten när själarna far upp till himlen. Det är som en dammsugare nästan av ljus. Det är också en snygg effekt.
Jo, det Och kan jag samma hålla med sak om. med den här urnan med askan från den här skurken då. Mm. Det var en så cool effekt liksom när man såg att han sep ut ur burken där. Mm. Mm. Vad heter hon? Den här läkaren, hon for till Michaels hus för att liksom bara kolla. För att hon märkte att det stämde inte rätt liksom, att han är inte en elak människa. Och så märkte hon att liksom, huset var liksom dåligt skick, men han hade fixat typ en jättefin trädgård där det var basketplatsen, där de hade sagt att det skulle vara en basketball course. Mm. Som han hade tydligen gjort innan då, när hans fru fortfarande levde. Fast hans fru ville ju ha en trädgård, men han hade gjort en basketplan istället. Mm. Men sen nu många år senare, efter hennes död, så hade han gjort en jättefin trädgård där istället. Mm. Nej, men han hade väl fått liksom dåligt samvete och Ja, men liksom precis. kände att han ville gottgöra det på något sätt. Och det var en väldigt snygg scen liksom, när han fick se det där liksom. Det var väldigt unket och det är ungefär som att han har bara skött just den här gården. Mm. Inget annat. Det var som, Ja, allt det- annat har han bara typ släppt. Huset har ju stått liksom halvfärdigt i typ 6 år var det väl. Ja, och det var ju typ som förstört. Det liksom, Mm. man måste ju börja om. Men det är som att han kunde inte släppa just det där med att han inte fixade det. Att han liksom, vad heter det? Han gjorde henne besviken genom att göra en basketball course istället för att göra en trädgård som hon ville ha. Så då har han varit fixerad vid just den här trädgården. Men det var en väldigt vacker scen, måste jag säga. Mm. Den var kort men vacker. Jag är beredd att hålla med. Vad är det mer vi kan tillägga? Jag kan inte komma på något mer om vi inte ska ta och gå vidare på filmmusiken då liksom. Men det kan vi göra. Det är liksom... Den jag kan komma på, det är ju att det liksom, det känns som att det är väldigt mycket klassiskt stämningsfull liksom filmmusik. Kom inte på Ja, det är någonting som, som som vi sticker ut. sa tidigare liksom, det är ju den här typiska Danny Elfman-stilen. Som är liksom väldigt teatralisk. Ja, som du sa, den sätter ju verkligen ton på filmen liksom, på scenerna när det är komiskt och när det inte är komiskt. Mm. Liksom, den verkligen talar om liksom, när det här är liksom mer, nu är det seriöst och det här är släpsticken liksom. Mm. Så det är väldigt bra gjort. Den skapar väldigt bra kontrast mellan scener. Ja, det var ju typ någon komisk låt som när hon satt i bilen med den här galningen som jag vet inte fan, man gjorde liksom om man skulle sätta sig på någon kudde av något slag för att lugna Ja, ner just sig. den där munken, ja. Ja, det är väl för hemorrojder tror jag. Ja. Ja. Okej. Det är en sån här komisk trope som brukar finnas i filmer. Den munken. Mm. Det är väl det som sticker ut. Och så en bra val av låt i slutet. Don't fear the reaper. Ja. För de var ju jagade av den här liemannen som han hade tagit skepnaden. Den här Visst. massmördaren då. Jag gillar verkligen designen på den. Liksom. Det är som att han har en gammal så här, persisk matta. Som han har på sig liksom. Ja, precis. Det är lite grann som att han är typ i maskopi med döden. Liksom. Ja. Det är som att han typ som ett avtal med döden själv. Liksom. Det kändes ju som det med tanke på att det var ju som, jag vet inte om det var han eller hon som liksom hade karvat in liksom siffrorna på alla offer. Ja, Det var ju hon som karvade. Det var ju Patricias jobb att göra det liksom. För de var ju en duo liksom. Ja, och de hade ju sitt mål där att Men ja. de ska ha flest liksom mord
av alla som har mördat liksom. Så Precis, de drog upp namn från sig kända mördare. Det är som en high score som, Ja, som de precis. ska liksom slå. För dem är det ett spel. Yes. Så, sinnessjukt spel. Ja. När det kommer till ljuddesign. Det här är alltid en svår fråga för min del. Jag liksom har svårt att lägga märke till dem. Men det är typ så här. Den här släpsticken är ju väldigt tydlig liksom. När de blir slagen och när de blir skjuten och Eller att de liksom, ja, den här man märker att de har lite mer. cowboyen som typ tappar käken när man hör Ja. ljudet från det liksom. De gör liksom. De gör det ganska tydligt att det, när det är något komiskt som händer. Precis. Är det några fler som några fler ni kan komma på? Ja, så det är ju det här huvudmördaren då. Döden liksom. Det blir alltid som ett väsande typ. Ett hissande av något slag. Jo, precis. Man får den här känslan av att det är en gast som jagar dem. Kan inte komma på något mer. Alltså det är svårt. Då är frågan om man ska fortsätta med vad som kunde ha gjorts annorlunda och övriga tankar. Och jag vet inte om man hade kunnat gjort det mycket annorlunda liksom. De lyckades ju ganska bra med alla roliga effekter i filmen som liksom förde fram liksom komedin. Alltså någonting som jag tycker kunde gjorts bättre. Det är hur Michael J. Fox karaktär och den här läkarens karaktär, hur deras relation liksom byggs upp. För liksom att det går väldigt fort för dem och liksom, ja, men nu är de typ ett par nästan. De älskar varandra väldigt fort om man säger så. Och det känns som att de skulle ha haft mer scener där man får se liksom de fördjupa sin relation under filmens gång. Det känns som att det går för fort mellan saker. Och det stör jag mig lite på. Det kunde de ha gjort lite bättre. De kunde ha gjort det lite tydligare skulle jag säga. Jo, det kan jag hålla med om. Så jag vet inte om man liksom hade varit liksom lite roligare och fått hans backstory lite mer om. Fast det kanske räckte med den här tillbakablicken som man fick under förhöret. Mm. När de liksom berättade om liksom allt från bilolyckan. Jo, för att annars kanske man hade fått för mycket information för tidigt. Så det, jag tror det gjorde de nog ganska bra. Man fick nog ganska mycket information sen med tillbakablickarna som sagt. Och någonting mer jag funderade på. Är det någonting som vi har missat? Nej, inte vad jag kan se. Jag tycker vi har ju gått igenom alla grejer med lite spritt kanske. Men vi har ju täckt liksom alla ämnen på listan. Jo, precis. Jag kan ju inte komma på något mycket mer när det kommer till övriga tankar. Om inte ni kan komma på något mer, då kan man ju tankar om eventuella filmer till nästa gång. Ja, jag har funderat på Doomsday. Eventuellt Beetlejuice. Alltså jag är väldigt sugen på Doomsday. Mm. För det låter som en film som jag skulle tycka om. Och Ja, det lät spännande på något sätt. Det är en intressant film.
Det är ju lite så här att jag vill gärna att vi avverkar den då vi har sett på Mad Max nyligen. Jo, precis. Jag tror inte att jag har sett den. Beetlejuice har jag sett ett par gånger. Så att den kan man ju ta någon gång längre fram om. Ja, jag håller med. Jag vill hellre se någon som jag inte har sett. Yes. Jo, det är det som jag tycker är liksom lite kul med det här att jag tar chansen att kanske försöka se liksom filmer som jag kanske inte ser annars. Jag håller med. Jag gillar också den liksom. För det är många saker som jag har sett här som jag nog inte skulle ha sett själv. I alla fall typ Fateful Findings. Den kommer jag aldrig kunna släppa. Den hemsöker mig än idag. Den försvinner inte. Den är hemsk, men det är liksom... Ja, men det är ju kul om man har sett sådana här liksom... Alla möjliga filmer. Allt från storfilmer till botten och tunnan, om man säger så. Filmer som är så oerhört dåliga så att de blir rent traumatiska. Ja, men samtidigt intressant liksom hur att en sån film finns överhuvudtaget. Liksom, alltså, den har ju ändå grejer som är små och bra i sig. Sådana saker. Liksom, det finns ju alltid någonting att hämta från alla de här filmerna. Ja, visst. Även de sämsta filmerna har någonting som kan vara bra och som kan vara intressant. De har ju alltid någon form av historia, om man säger så. Ja, det är ju lite så jag tänker med de här frågorna också. Att vi ska liksom tänka efter och reflektera om det så är en bra eller en dålig film. Liksom. Så har man en åsikt och någonting att tänka på när man ser på den och liksom analysera lite vad man har gått igenom. Och det är väldigt intressant. Det är därför jag tycker om det här filmfolket. Liksom, man får uppleva nya saker som man kanske inte skulle upplevt om man liksom inte hade varit här. Så är man kanske lite mer man gör det man alltid har gjort. Man håller sig till det man känner liksom, men det här vet jag, det här skulle jag tycka om. Här är liksom man får mer information och man får liksom pusha till liksom och se annat som man inte skulle ha sett. Jajamän. Ja, men då kan jag önska er hej och ö för den här gången. Ja. Hej Tack då. för mig.